Kjell och Rosmarie har man kommit igång med upppackningen. Alltså jag får dra ut. Ja. Yeah. Man måste liksom dela upp det så högar först. Sen därefter, då kan man börja plocka upp det i skåpen. För det går inte ens alltså annars. Det blir för rörigt, det blir för invecklat. Det är Rosannas hög, det är Karlens och det är min. Kjell, och där har vi diverse grejer. I köket håller vi på att plocka upp städ, hygien. Vad är det som händer här då, Kjell? Ja, det har hänt något som brukar för mig. Rosmarie, var ska du få in allt det här någonstans? Jag har ett skåp på övervåningen jag försöker få in, men jag är rädd för att det blir som blev sist, att det blir överfullt, att det går inte att få in där. Så att jag brukar ha lådor under min säng som jag förvarar hygienen i, och stödet brukar jag förvara ute i förrådet. Ja. Är det någonting ni har glömt att köpa? Ja. Ja, det är väl där så mycket uppe som man... Där är nog en julklapp jag har köpt, faktiskt. Men på det stora hela har ni fått allt? Ja, stort sett det hela. Så är du. Efter pausen.